Hallå där. Ja, en del tyckte att jag hade på tok för lite om motorcyklar i Trafikmagasinet. Det ska vi råda bot på nu, för jag har tagit fram ett specialprogram om hojar från 1983. Då hade det premiär. Hela programmet handlar alltså om motorcyklar, om att köpa, att köra, att äga, om extrautrustning, you name it. Vi täckte in det i det här specialprogrammet. En hel del av det här är förmodligen inte så aktuellt idag, men en del är det, som till exempel bromsteknik, där bromsa rätt och du kan klara livhanken, säger vi i det här programmet. Häng med för att se. Nu kör vi! Hej och välkomna till Trafikmagasinet. Trafikmagasinet som den här gången ska handla om just det, motorcyklar. Det är så att intresset för just motorcyklar, det har väl sällan varit så stort som nu. Det gäller från 16-åringar och upp i åldrarna. Men kring motorcyklarna finns också mycket annat att säga. Det har hänt mycket olyckor, men vi ska också prata om positiva saker, nyheter, idéer och ge tips och råd inför den kommande MC-säsongen. Armén använder också motorcyklar, men visste ni att försvaret har en egen uppvisningsgrupp? Arméns lejon heter truppen som blivit en internationell framgång. För att göra såna här uppvisningar krävs skicklighet. Man måste kunna sin motorcykel. Det här är försvarets sätt att sprida kunskap till MC-ungdomen. Visst fungerar motorcykeln som en magnet. Den drar till sig intresse till snart sagt alla åldrar. Men det här har också medfört att olyckorna nästan fördubblats på ett enda år. Och det här är så allvarligt så att en del till och med ropar på förbud mot motorcyklar. Regeringen har också beslutat om snabbåtgärder för att försöka minska olyckorna. Och den som håller i det här, det är statssekreterare Monica Sundström i Kommunikationsdepartementet. Välkommen säger jag till dig. Ja, en del vill gå så långt så att man förbjuder motorcykeln. Skulle det lösa några problem som du ser det? Nej, självklart inte. Motorcykeln innebär ju för många en fantastisk möjlighet att till en rikare fritid att komma ut. Istället gäller det att man är klar på att det faktiskt är väldigt riskabelt att köra motorcykel. Och att man på olika sätt skaffar sig kunskaper att hantera sin motorcykel. Det är faktiskt så att det finns ett par saker här i världen som är farligare än att köra tung motorcykel. Vet du vad det är? Nej. Det är att vara president i Amerikas förenta stater och det är att vara Formel 1-körare. Däremot är det mindre farligt att jobba på en oljeplattform. Ja, det visar hur farligt det här är. Vad ska man då göra för någonting åt det? Bättre utbildning, bättre medvetenhet. Information, både utbildning från starten när man första gången lär sig att köra motorcykel och en bättre fortbildning. Det är ju nämligen så att motorcyklisterna kör inte kontinuerligt runt året som bilförarna gör. Man ställer väldigt ofta av sin cykel under vintern. Det är inte särskilt behagligt att köra motorcykel på vintern. Då behöver man så att träna upp sig igen för att behärska motorcykeln. Bättre vidareutbildning helt enkelt? Ja. Och hur löser man det?
Där har då den här gruppen tagit fram ett paket, ett bra vidareutbildningspaket. Man får köra väldigt tufft ute i terrängen, träna kurvteknik, bromsteknik, slira, köra motorcykel under tuffa, svåra terrängförhållanden. Det är en av de förslag som den här arbetsgruppen har tagit fram. Och där ställer då alla upp och backar upp den här insatsen för att verkligen få motorcyklisterna att ta till sig den här vidareutbildningen och ge sig dit och använda den. Jag kan berätta om att försäkringsbranschen har ställt upp med över 2 miljoner kronor. Det kommer att rent tekniskt delas ut i form av presentkort i motorcykelaffärer på säkerhetsutrustning. Motorcykelhandlarna ställer upp med en premie om man byter från en gammal hjälm till en ny. De nya hjälmarna har mycket bättre kvalitet och utförande. Då får motorcyklisten 100 kronor. Det är alltså ett antal intressenter som går in och ställer upp med så kallade morötter för att man verkligen ska ta till sig den här och vara med i den här utbildningen. Man försöker på allvar nå ut till alla helt enkelt. Ja, och här har ju motorcykelorganisationerna, klubbarna, gjort en väldigt stor insats. Och vi räknar med att de verkligen kommer att få ut sina medlemmar till den här övningen som kommer att starta redan i mitten av april. Men MC-organisationerna är inte enbart positiva. Ni talar om ett speciellt körkort för tung motorcykel och det tycker de inte om. Att tala om hittills, det som har tagits fram som vi drar igång redan i vår, det är dels en ny grundutbildning där man mera lägger in farliga moment i själva körningen, bromsning, köra med passagerare, någonting som kallas defensiv körning, att man ska planera sin körning lite bättre i förväg. Det är ett förslag som kommer nu och vi har den här fortbildningssatsningen, där är de helt engagerade och helt med och så att säga ställer upp på detta. Sen har en arbetsgrupp diskuterat tungt körkort. Det är en gammal fråga som har diskuterats tidigare. Där är motorcyklisternas egna organisationer inte med på tagen. Det är ett förslag som ännu inte har kommit till den grupp som jag leder. Det är en arbetsgrupp som diskuterar fortfarande. Vi får se vad som händer med den frågan. Men många aktiviteter är på gång och det här kommer alltså MC-åkarna att märka av. Tack för att du ville komma hit, Monica. Det är ju så att många MC-olyckor beror helt enkelt på för hög hastighet. Det är ju ingen hemlighet och det här är någonting man har känt till väldigt länge i England. I England så har det hållits ett lopp för gamla MC-modeller. Den här maskinen är från 1903 och den startade med 100 andra från London för att försöka nå Brighton på Englands sydkust. Det var egentligen ingen riktig tävling. Allt de behövde göra var att köra minst 2 mil i timmen. Reglerna säger det att den som kommer upp till 6 mil i timmen är diskad. Den här tävlingen, om vi nu får kalla den så, är ett led i kampanjen mot jäktet och kravet på allt högre hastigheter och mot allt mer ändamålsenliga maskiner. Det som har dugt i sådär 50 år duger gott i 50 år till om man sköter sitt åk, vill säga. Och det gör man i det här sällskapet. Det är inte bara i England utan också här i Sverige har vi anor när det gäller gamla motorcyklar. I Sverige har det tillverkats motorcyklar sedan slutet av 1800-talet. Men idag finns bara en enda fabrik kvar, det är Husqvarna. Och för att hänga med i konkurrensen så har man specialiserat sig på terrängcyklar. Det här är Thomas Gustafsson, anställd som konstruktör på Husqvarna. I direkt anslutning till fabriken finns den här banan där Thomas kan åka ut och testa nya konstruktioner. Thomas är en av landets främsta förare i enduroklassen och det är i den här typen av tävlingar som Husqvarna är framgångsrika idag. På 30-talet var det en helt annan tävlingsmiljö. Då tillhörde Husqvarna-förare världseliten på TT-banorna, eller det vi idag kallar road racing. Förare som Ragge Sundqvist, Gunnar Kalén och Stanley Woods
var fruktade namn på de klassiska tävlingsbanorna. Det här är bilder från Saxtorp för precis 50 år sedan och där Husqvarna segrade. Det här är ett mycket väl renoverat exemplar av Husqvarnas klassiska tävlingsmaskin från 30-talet. Just den här motorcykeln kördes av Ragge Sundqvist till många stora Grand Prix-segrar. Motorn är den berömda klassiska twinmotorn, en fyrtaktare på 500 kubik, utvecklad ungefär 45 hästkrafter. Och cykeln gjorde som bäst dryga 200 km i timman. Här borta ser vi Husqvarnas nuvarande tävlingsmaskin. Det är en 500 cross, tvåtaktare. Exakt hur stark den är uppger inte fabriken, men en bra gissning ligger på ungefär 55 hästkrafter. Idag är Husqvarna Nordens enda tillverkare av motorcyklar. Fabriken här i Ödeshög norr om Gränna är egentligen pytteliten jämfört med de japanska giganterna. Här inne jobbar sammanlagt bara 170 personer. Hondas fabrik har till exempel över 6000 anställda. Här är det hantverket som dominerar. Praktiskt taget varenda detalj är handgjord. Vi ska följa en del av tillverkningen och se hur rör, plåtbitar, skruvar och lite plastdetaljer växer fram till en färdig motorcykel. Det börjar här med att delar till ramen bockas. Och det hantverksmässiga uppskattas också av personalen. Jag får ju arbeta lite mer, tänka lite mer själv. Det man behöver göra kanske vid en tempomaskin som man står och bara ställer in och sen är det bara att köra helt enkelt. Det är manuella handgrepp som krävs här. Också allt svetsarbete sker för hand. Här finns inga industrirobotar och mycket lite av automatsvetsar. Husqvarna bygger sina egna motorer och det är både tvåtaktare och fyrtaktare. Med tandläkarliknande borr slipas här cylinderfoder och portar. Handlaget måste vara exakt. Det rör sig om mycket små toleranser. Motorn till en sån här fyrventilare består av 250 olika delar. Arbetet sker på ackord och kanske hjälper det då att själv vara intresserad av motorcyklar. Bättre kan man inte tänka sig. Faktiskt, det är för en som kör själv. Motorcykel så. Det är jättebra. Åker du i Husqvarna? Nej, det gör jag inte. Jag åker japanskt. Faktiskt. Det kan man göra trots att du jobbar här? Ja, det kan man göra. Fast det är ju helt andra cyklar som jag åker. Också hjulen byggs upp för hand. Eker för eker träs på för att så småningom bli till ett färdigt bakhjul. Här sker slutmonteringen av alla detaljer och nu börjar det också likna en färdig motorcykel. Produktionstakten ligger på drygt 40 färdiga motorcyklar per dag. Och så gäller det då att kolla att cykeln verkligen fungerar också. Varje motorcykel går igenom den här leveranskontrollen. Av de här motorcyklarna som är färdiga för leverans kommer 9 av 10 att säljas utomlands, framförallt till USA där Husqvarna har en stor marknad. Det är genom specialisering som Husqvarna hittills klarat den mycket hårda internationella konkurrensen. Vi har väl lyckats hitta ett litet hörn i marknaden och genom att specialisera oss på de här tävlingsmaskinerna för offroadbruk, då huvudsakligen motocross och enduro, hittat en liten nisch i marknaden där det hittills i varje fall har varit möjligt att överleva. Det här är Husqvarnafabrikens allra hemligaste utprovnings- och tävlingsverkstaden.
Och bland alla andra cyklar står här några isärplockade japanska cyklar. Husqvarna, liksom alla andra, håller noga koll på konkurrenternas maskiner. Det här är Hasse Hansson, tidigare flerfallig svensk mästare och en av de som jobbar här. Här preparerar han den 125 som hans son Peter kommer att köra i årets motocross-VM. Det är en helt ny serie tävlingsmotorcyklar med modifierad bakgaffel, monochockstötdämpare och motorn en vattenkyld tvåtaktare. Och från tävlingsverkstaden är det som sagt enkelt och snabbt att åka ut på provbanan. Välkommen säger jag till C.G. Hammarlund, NTF:s verkställande direktör. Hur kändes det, C.G., när du såg de här bilderna? Ja, det var gamla positiva minnen som väcktes från en rolig tid. Ja, många vet kanske inte att C.G. Hammarlund har en aktiv tid bakom sig när det gäller tävlingar både på 2 och 4 hjul. Våren, det är motorcykelns tid framför allt. Då kommer motorhjärtarna att klappa lite hastigare när man hör en motorcykel på gator och vägar. Det har hänt mycket på motorcykelområdet. Det är modernare motorer, mera kapslade saker. Och vi ska titta på den första cykeln här. Det är engelska Triumph, 650 kubik, tvinnmotor, parallellstående cylindrar, kolvar, dubbla förgasare. En motorcykel god för farter upp mot 170-175 km. Motorcykelåkning är med de här helkapslade delarna numera inte så smutsigt som det var på 30-talet. Bakljusfjädring är standard på de flesta moderna motorcyklar liksom teleskopframgaffel, vilket gör att cyklarna går mycket, mycket fint över de grövsta ojämnheter. Det här var alltså inslag som du gjorde för TV-Aktuellt för 20 år sedan. Ja, jag presenterade motornyheter och trafiknyheter under TV-Aktuellt. Åke Söderqvist var chef där på den tiden. Du har följt utvecklingen väldigt länge. Det har hänt en hel del bara på de senaste 20 åren. Ja, det har hänt oerhört mycket både i säkerhet, bromsutveckling och väghållning. Och det är väl kanske det som har varit den främsta utvecklingsdetaljen. Och man kan gott påstå att C.G. vet vad han talar om när det gäller sånt här. För du har tävlat och du började, var det 1947 det såg ut så här? Ja, det där var en fin motorcykel, det värsta som fanns då. Den ägdes av finnen Reine Lampinen. Och Sven Fahlén och jag fick låna den och använde den korsvis. Men jag hade inte så bra resultat med den, det vill jag säga. Var det därför du gick över till bilar? Ja, jag fann till slut att bilar med 4 hjul, det var mer lämpat för mig. Vad kan du säga om den här? Ja, det var ett hembygge. Det var min första byggda tävlingsbil. Och det där är Albybacken 1949. Jag har satt backrekord och jag har det kvar än idag, för det är inga som tävlar där nu för tiden. Utvecklingen gick vidare med andra bilmodeller. Vad tävlade du med sen för någonting? Ja, jag tävlade ju sen mest med Volkswagen på rallytävlingar och hade ganska stora framgångar. Det här kanske var den bil som jag tyckte var allra roligast att köra, en Porsche Carrera Abarth, en aluminiumbyggd specialvagn som gick rysligt fort och som jag körde 2 säsonger, hade stora framgångar med. Men det finns ännu mer extrema bilar när man letar i ditt album. Ja, det här är en Maserati i en Grand Prix-tävling, och det var ju en mycket snabb och intressant bil. Och många av dem som deltog i de här tävlingarna träffar jag fortfarande i olika sammanhang runt om i världen. C.G. Hammarlund är alltså ingen byråkrat som sitter på NTF, utan du vet verkligen vad det handlar om. Du vet att man måste kunna behärska både sin bil och sin motorcykel. Vilket tips vill du då ge till alla som nu tar fram motorcykeln inför sommaren? Ja, man ska ha klart för sig en sak, att det är svårt att åka motorcykel. Det är många som nonchalerar detta och inte har klart för sig att det är faktiskt svårt. Och vad man bör göra, det är att träna upp sig. Och gärna då på de här fortbildningskurserna som kommer i vår.
där man får träna det kanske för en motorcyklist viktigaste. Bromsning med fram- och bakhjul, undanmanöver, kurvtagning. För det är ju så, som motorcyklist då måste man även tänka för andra i trafiken eftersom man så lätt kan bli skadad. Så man ska betrakta bilisterna runt omkring sig som potenta riskfaktorer och köra därefter. Och med ett diskussion om, eller ett hot om förbud mot motorcykel, så är det här någonting vi ska ta på allvar? Ja, det har ju diskuterats väldigt mycket när motorcykelolyckorna nu har ökat så kraftigt. Och tittar man in i den statistik som finns så kan vi se att ofta är det övergången från lätt motorcykel till tung och en låg ålder och en låg kroppsvikt som är de faktorer som är farliga. Vi kan se att de äldre rutinerade motorcyklisterna har en ganska låg inblandning i olyckor under det att 18-19-åringar är väldigt starkt belastade i olyckor. Hur kommer jag då som MC-förare att märka av det här, den här stora kampanjen? Ja, den här stora kampanjen att man ska fortbilda sig, den kan man inte undvika, för att alla registrerade motorcykelägare kommer att hem i brevlådan få en uppmaning. Vi kommer också att gå ut i press, i massmedia på alla dess sätt. Motorcykelklubbar, motorcykelhandlare kommer att påverka folk att gå in. Och det här är ju gratis, så ingen ska säga att de inte har råd att göra det. Dessutom så har vi ju också fått en väldigt fin nyhet i det här. Och det är att den självrisk de har på cykeln, den är bortköpt. Så är det som man skulle sladda om kull eller någonting sådant, så påverkar inte det plånboken. Tack, Sigge Hammarlund. Trafikmagasinet vill också ta sitt ansvar för en ökad trafiksäkerhet, och det här är vårt bidrag för dig som tar fram MC:n inom kort. Det är en rad viktiga saker och funktioner som regelbundet måste kontrolleras innan man börjar köra sin MC. Och upptäcker man något fel så måste det åtgärdas innan man sticker ut i trafiken. Hur ofta gör du funktions- och säkerhetskontroll, Marie? Först gör jag det på våren när jag tar ut motorcykeln för vintern. Och sen gör jag regelbundna kontroller under tiden som jag kör. Och då är det vissa funktioner som jag kollar. Och det är bromsar, och det är däck, och det är ljus. En viktig grej när man sätter sig på hojen är att man kollar att reglagen är rätt inställda. Att man når koppling och bromsantaget utan att behöva släppa händerna från styret. En annan viktig sak är att koppling och handbromsantaget pekar framåt och neråt, så att det stämmer med vinkeln på armarna. Det gäller att man sitter rätt på cykeln. Annars blir man snart trött och oskärpt. Man ska sitta avslappnad med ryggen obetydligt böjd, armarna svagt böjda och händerna löst knutna om styret. Knäna mot tanken utan tryckning. Och hålfötterna mot fotstödet med fötterna parallella med marken. Och du ska kunna nå växel och broms utan att flytta på foten. Men innan man ger sig ut i trafiken måste man behärska sin motorcykel. Och ett bra sätt att träna är i en sån här körgård jag har bakom mig här. För att komma underfund med sin motorcykel och framförallt att bli vän med den. Det gäller att träna upp balansen så att man har kontroll över motorcykeln i alla lägen. Kunna klara av sidoförskjutningar med kroppen och vinkla MC:n samtidigt som man klarar av att sköta reglagen. I körgården kan man också träna så kallad lätt sits, där man står på cykeln med nästan raka ben och armar. Fortfarande dock med knäna mot tanken. Ett av de svåraste momenten med MC-körning är bromsningen. Rätt bromsteknik kan förkorta bromssträckan med många meter, som kan rädda ditt liv. Fel bromsteknik kan förkorta ditt liv. Låt oss se på två MC som i samma fart ska bromsas.
Den till vänster enbart med bakbromsen och den andra på rätt sätt med båda bromsarna i kombination. Den cykel som bromsas med enbart bakbromsen får alltså en betydligt längre bromssträcka. Och den här effekten uppstår om man bromsar så hårt med enbart bakbromsen att det hjulet låser sig. Ett dyrt sätt att bromsa. Men det här var inte hela sanningen om bromsning. Nu har vi lärt oss att bromsa på rak väg. Här kommer en kurva och då gäller lite andra regler. Och regel ett är att bromsa ner farten innan kurvan. Och sen styra genom kurvan med ett lätt gaspådrag. Men om det i en kurva dyker upp ett hinder och du snabbt måste få stopp på motorcykeln, undvik då att använda frambromsen, för annars riskerar du att tappa styrförmågan. Det är svårt att bromsa med framhjulet och samtidigt styra med det på en MC. Använd först och främst fotbromsen om du måste bromsa i en kurva. Jag fick stå på skiten mitt i vägen här, vad i helvete, vad ska man göra? Mycket allvarligt i den här kurvan, va? Han var helt sjukt. Ja, man kan köra ihjäl sig på den. Och eftersom du i en kurva enbart bör använda bakbromsen så får du också räkna med längre bromssträcka. Just i kurvor är motorcykeln mycket känslig. Eftersom den också utsätts för en sidokraft, den så kallade centrifugalkraften, som man måste motverka genom att luta cykeln inåt kurvan. Och att bromsa en MC som lutar innebär naturligtvis en stor risk. Men vad gör man då om man märker att man inte kan bromsa i tid? Att bromssträckan är för kort? Jo, först utnyttjar du MC:ns hela bromsförmåga. När du märker att du inte hinner att bromsa måste du göra en undanmanöver. Och då gäller det att koppla ur motorn så att den påskjutande kraften framåt minskas. Sen ska du styra undan. Och du vet nu att du inte kan styra med framhjulet om du samtidigt bromsar det. Alltså släpp bromsen och så styr du förbi hindret. En motorcykel syns dåligt i trafiken beroende på att den är ett litet föremål i jämförelse med till exempel en bil. Och ofta inträffar det här. Motorcykeln gör sig beredd att köra om. Då sticker bilen framförut för att i sin tur göra en omkörning. Och motorcykeln hamnar i en farlig situation. Förklaringen är enkel. Bilföraren såg inte att han hade en motorcykel bakom sig. Den låg i en död siktvinkel. Den syntes inte i backspegeln. Och motorcykeln hade i sin tur inte förvissat sig om att föraren observerat honom. Att motorcykeln inte i tid har uppfattats av bilisten har vållat många olyckor. Den här situationen är också mycket vanlig. En bil ska ut på en väg eller gata och ser inte motorcykeln som kom från höger på grund av att vindrutestolpen helt täcker motorcykeln. MC-föraren som kommer från höger tror att bilisten har sett honom i god tid. Ännu en så kallad oförklarlig MC-olycka. Och det här är en av orsakerna till att vänstersväng framför mötande trafik är så farlig. Ja, kanske den farligaste situationen för en MC-förare överhuvudtaget. För här kommer faran från flera håll. Även om motorcykeln tydligt visar att han ska till vänster så inträffar det här. Den bakomvarande bilen uppfattar inte i tid att MC:n ska svänga. Och den mötande bilen missbedömer avståndet till motorcykeln. Kanske inte ens uppfattar den mot den oroliga bakgrunden. Och så inträffar den kanske vanligaste MC-olyckan. Det var lite körtips det. Nu ska vi titta på rätt klädsel när det gäller motorcykelåkning, för det är en viktig bit. Och det gör vi tillsammans med konsumentkommittén inom SMC, Sveriges motorcyklisters centralorganisation. Välkommen Mavi. Tack. Hjälmar börjar vi att prata om och här har du en jetthjälm, va? Ja, det är en öppen hjälm i polykarbonatplast. Vad är det för någonting? Ja, det är en vanlig plasthjälm. Det är de vanligaste hjälmarna, de öppna hjälmarna, är gjorda i plast. Det finns även i glasfiber. Den här är mest vanlig bland skogsåkarna. Och kanske också att en del som har glasögon använder den här öppna hjälmen. Kostar ungefär? Priset ligger runt 300 kronor på den här. Nackdelen med en sån här hjälm är att den inte är så speciellt hållbar. Livslängden på en polykarbonathjälm eller plasthjälm då, ligger runt 3 år. Vi har också en annan typ av hjälmar här, det är integralhjälmar och de görs också i plast och glasfiber, va? Ja, det stämmer.
Det här är en glasfiberhjälm. Och fördelen med den här är då att du kan ju lyfta upp hela framstycket. Och det är ju bra för de som har glasögon eller när man har haft otur och åkt i backen. Den som kommer fram då kanske behöver ge dig andningshjälp, och då är det enkelt gjort att bara knäppa upp här och utan att behöva ta av hjälmen. Sen har jag den andra varianten på bra hjälm när olyckan har varit framme. Det är den här hjälmen. Då har du en knapp här som du lyfter och så bänder du isär här. Nu har jag gjort lite försiktigt för att visa att det går, men när det är bråttom då bara rycker man och så går den upp här. Och så är det lätt att ge andningshjälp. Det är alltså hjälmar gjorda i glasfiber. De är dyrare, men då håller de också längre om de är gjorda i glasfiber. Ja, livslängden på en glasfiberhjälm kan ligga bortåt 10 år. Och det är under förutsättning att du sköter om hjälmen. Och ett sätt att sköta om hjälmen är att använda en hjälmluva. Varför ska man ha det? Jo, den här är ju lätt att tvätta. Det är lite svårt att tvätta hjälmen inuti. Och det är oftast inifrån som hjälmen blir förstörd. Du svettas i huvudet när det är varmt och det är smutsigt. Och då är det lätt att ha den här luvan och bara slänga den i handfatet och tvätta upp den. Dessutom så sitter ju hjälmen lite stadigare med den här på. Så skyddar vi alltså huvudet. Men fötterna är också viktiga. Ja, här har vi en mycket vanlig MC-stövel med extra förstärkning här vid tån och dragkedja och lås här då. Men det är ändå inte bra, menar du? Jag tycker det här är ju bättre än kanske vanliga boots eller diskostövlar. Men det finns ju bättre, som du säger. Och det här är en säkerhetsstövel som man har tagit fram nu i år med förstärkt sula. Du har då ett skydd som är inbyggt här på smalbenet. Den är väldigt mjuk och behaglig att ha på fötterna. Och den är väldigt stabil också. Tar emot smällar ganska bra här. Den är försedd med reflexer. Det ska bli färre benbrott med den, med andra ord. Ja, det har ju visat att skadorna har ju hamnat väldigt mycket på de underdelen av kroppen, fötter och underben. Händerna har du också exempel på, en nyhet. Ja, nyheten har ju funnits ett tag nu för sig, men det är väldigt viktigt att man inte fryser om fingrarna när man sitter och kör, för då kan man inte köra ordentligt, man klarar inte av reglagen. Den här handsken är både mjuk och smidig och varm. Sen för säkerhets skull då, om det börjar regna när man ute åker, så har man den här lilla regnhandsken på. Den trär man över, den vanliga handsken blir som en tumvante då. Och med glidskydd på insidan så att du inte glider på handtagen. Nu är ju inte det här det absolut bästa när det regnar, men det duger bra om man inte har räknat med regn när man ger sig iväg hemifrån. Den är bra som vindskydd också. Ska vi då ta och prata om säkerhetsställ? Ja, vi kan ju börja med det här vanliga skinnstället. Det har ingen extra polsning någonstans, det har inte reflexer och det har ingen ryggskena. Det är inte vidare bra, med andra ord. Det är ju bättre än att åka i jeans och gymnastiksko. Men det finns ju bättre ställen det här att välja. Vi kan ju titta på det här stället som SMC:s konsumentkommitté har tagit fram tillsammans med en svensk tillverkare. Den här har då polstring på axlar, på armbågarna och här på knäna. Dessutom så har det en inbyggd ryggskena hela vägen. Ryggskena är alltså väldigt viktigt. Ja, för att om du åker i gatan så fördelar ju den här slaget så att det inte liksom blir på ett ställe utan den sprider ut det. Sen har du då reflexer som är jätteviktigt. Det var en typ av säkerhetsoverall, men det finns också flera. Ja, vi har det här finska säkerhetsstället. Vi kan säga att det här är då tillverkat i getskinn och det här är nötskinn. Och skillnaden är inte speciellt stor i skrapytan. Den här har också då polstring i axlar, armbågar, knän. Den har en ryggskena. Så. Och den har väldigt mycket reflexer. Och för att veta vilket ställ man egentligen ska köpa så kan man rådgöra med sitt försäkringsbolag. Ja, det kan man göra, för att det kommer nu att bli så att de som inte har godkända säkerhetsoveraller får betala lite mera. Ryggskena, om inte det finns i overallen, hur gör man då? Man kan ändå få det. Ja, både finska och svenska tillverkare har åtagit sig att förbättra de overaller man har med de här säkerhetsdetaljerna. Om man inte vill göra det så kan man köpa en lös ryggskena, ett ryggskydd. Sätter man på sig det så här. Så. Tack, Marie. Det här var exempel på hur man kan förbättra säkerheten för motorcyklister i sommar. Ja.
Vi har träffat en MC-förare som kanske bättre än många andra vet vikten av att vara rätt klädd ute i trafiken. Det är Arto Nyqvist, en 22-årig finsk kille som i flera år var finsk mästare på MC, men han tröttnade på att tävla. Miten tämä alkoi? No tämä alkoi niin, että kun olin 18, niin mä menin työttömyyskortistoon käymään ja hain työpaikkaa. Ja ei ollut muita paikkoja vapaana kuin tää näin. Otin tänne. Eikö sinua koskaan peloita?
pelottaa nyt, kun mä lähden täältä näin kotiin, niin ettei poliisit pysäytä mua. Kun on takavaloja ja takarengas. Noin. Mavi, du som jobbar för just MC-säkerhet, vad tycker du om det här? Jag tycker att man ska veta om att det här är showartisteri på hög nivå. Jag tycker inte det här är någonting som man ska ge sig på att prova ute på vägarna. Sånt här ska vi alltså inte alls syssla med, menar du? Nej, Arthur Nyqvist kan det här. Han har tränat i många år för det här och han klarar av det. Det har ju redan hänt olyckor med unga killar som har velat göra som Arthur gör och det har inte gått bra. Så jag tycker inte om det här. Tack, Mavi. Med det här är vår MC-special slut, men vill ni så ses vi om 2 veckor igen och då nästan hela veckan. Tisdag, onsdag och torsdag blir det repriser på våra mest uppmärksammade trafikmagasin som vi har gjort under vintern. Och på fredag om 2 veckor ett nytt program alltså och då testar vi bland annat extrema sportbilar som Porsche, Camaro och Corvette. Det här är ett semesterregnigt Helsingfors. Funderar ni på Finlandssemester i sommar, då ska ni titta på nästa trafikmagasin. För vi har tittat på likheter, men kanske ännu mer på olikheter om vad som skiljer Sverige och Finland och om hur det är att vara svensk turist här i Finland. Det är olikheter som kan skapa problem om man inte är förberedd. Vill ni veta mer om Finlandssemester? Titta på nästa trafikmagasin. Hallå där, gillar du det här klippet och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns 100-tals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag.